på sidan. Den är 118,7 meter. Erik den 14, Johan den 3, Gustav Vasa blev krönta i domkyrkan. Storleken på ängen är 3,5 meter. Så fönstret är 4,5 meter i diameter. Baksidan har en annan form än vad framsidan har. Förut fanns det två änglar, men de rev den ena ängen. Så nu finns bara ingen Gabriel kvar på baksidan.